morgon och välkomna till det första uppdraget i vår trickskalender. Idag är det andra advent, så vi ska faktiskt börja med att tända ljusen här, tror jag. Det hade vi på att glömma i förra videon. Det är kanske bra att börja med det. Okej, nu kommer det eld här, tjejer. Okej, vi tänder den. Och tänder den. Så. Det första uppdraget i årets trickskalender kommer vara att ta en bild på sin hund när hunden sitter uppe på någonting som är mer än 10 cm högt. Så det är fritt fram att välja grejer. Det kan vara en stol, en sten eller kanske ett paket om man redan har slagit in några. Så vi går ut just nu. Okej, nu är vi ute på en promenad och jag har hittat en grushög här som definitivt är högre än 10 cm. Så det kvalar ju in till veckans utmaning. Så jag tänkte se om vi kan få upp hundarna där och ta en bra bild. Och då är tanken att ni också tar en liknande sån här bild där hunden sitter uppe på någonting och lägger ut på Instagram och taggar oss att vi ser det. Så fortsätter trickskalendern imorgon. Tack så mycket, vi ses då. Ha det så bra. Kan se lite vinkar. Hej då.